Då ska vi prata stämplingsteorin. Och det är en sociologisk teori, så den tar sin utgångspunkt precis som de övriga sociologiska teorierna i någon slags grundantagande att förvisso så är det så att människor fattar beslut, att vi har egna val, att vi gör egna val att begå brott. Men det här valet, det här beslutet är påverkat av samhälleliga faktorer. Så alla människor har inte lika lätt att välja att inte begå brott. Stämplingsteorin, ja, om vi bara smakar lite på namnet här, stämpel, stämplings, stämpel. Tänk dig att du får, om du begår ett brott och så som straff så får du en stämpel som någon trycker dit i pannan på dig. De brännmärker dig i pannan och där står det kriminell. Så alla som ser dig, och när du ser dig själv i spegeln också för den sakens skull, så ser du kriminell. Och alla som ser dig ser kriminell. Det är själva liksom kontentan i den här teorin och det är därför den heter stämplingsteorin. Det ska jag förklara lite kort här nu vad den här går ut på. Ja, ibland så säger man att det här det är the irony of state intervention. Alltså det ironiska med att staten lägger sig i och får motsatt effekt mot vad det man ville ha. Vi brukar ju prata om, och det gör jag i en annan del av den här kursen, så det finns en annan separat lektionsserie som handlar om straffrättsliga påföljder. I den så pratar jag om syftet med straffrättsliga påföljder, där ett syfte är det preventiva syftet, alltså förebyggande syfte med att bestraffa människor. Och då kan man prata om individualpreventiva syften till exempel, och det handlar om att man vill förebygga att du som har begått ett brott ska återfalla i brott och begå brott igen. Då ska straffet syfta till att avskräcka dig och rehabilitera. De här två sakerna kan ju ha visserligen delvis, de kan ju delvis tala mot varandra här. Å ena sidan vill vi bestraffa hårt så att du lär dig någonting. Å andra sidan vill vi bestraffa dig på ett sätt som att du ändå återanpassas. Så det är inte alltid säkert att de två klaffar så bra med varandra. Men skitsamma, tanken är i alla fall att du ska inte återfalla i brott. The irony of state intervention här. Med det betyder det att när du får den här stämpeln som straffet innebär, då kommer du ha lättare, större sannolikhet att återfalla i brott, så att man får alltså motsatt effekt. Det är det ironiska med att staten lägger sig i här. Det är samhällets reaktion på brottet som leder till fortsatt brottslighet. Ja, vi kan kanske återkomma till det här sen, men den här teorin kanske inte i huvudsak förklarar varför du börjar begå brott, men den kan förklara varför du fortsätter begå brott. Delvis så skulle den faktiskt kunna förklara att du börjar begå brott också, om vi tänker lite kreativt. Och det tänker jag väl att vi får göra. De här teorierna är ju inte huggna i sten och ska bara tolkas på ett sätt, utan vi får väl tolka dem lite själva. Jag tänker dig mig att även innan du har begått ett brott så finns det ju en risk att du stämplar dig själv genom att samhället stämplar dig som kriminell. Om vi tänker så här att unga män, de är våldsbenägna. Om alla unga män känner sig som våldsbrottslingar och redan så här stämplar sig själv i pannan så här, jag är ju ung man, därför är jag våldsbrottsling. Varför kan jag då inte bara bli det? Jag är ju inte det förvisso, men om alla ändå tänker att jag är det, då kan vi gärna bli det. Liksom. Om man tänker så här, ja, det är invandrare som begår brott. Och så är man invandrad till Sverige och så tänker man, ja, det samhället här ser ju ändå mig som kriminell, så det är väl lika bra att jag blir kriminell då. Då kan man säga att man hade den där stämpeln redan innan man har begått något brott. Kanske inte det som är huvudtanken med den här teorin, men jag tycker att vi kan vara lite kreativa och tänka att man kan väl stämplas som kriminell även innan man har begått ett brott. Vi har ett område i Växjö där jag bor som är ett av de här särskilt utsatta områdena i Sverige. Om jag bor där så kanske jag känner, ja, samhället tycker att jag lever i ett utanförskapsområde och alla tittar snett på oss vi som bor här. Så att det är väl lika bra att jag lever upp till den bilden då och blir sån där som jag förväntas vara. Liksom. Då har jag ju stämplat mig själv genom att samhället har stämplat mig redan innan jag har börjat begå brott. Med lite kreativt tankesätt så kan vi få in stämplingsteorin
till även att förklara varför man börjar begå brott. Även om huvudtanken, tror jag, om jag tolkat det rätt från början, är att det här handlar om att man stämplar sig som kriminell efter att man har begått ett brott och fått ett straff. Och det är det jag ska prata vidare om här nu. Så nu kommer jag egentligen till kärnan i den här klassiska stämplingsteorin. Fängelse bidrar till att skapa en kriminell identitet. Ja, absolut. Vi stämplar oss som fängelsekunder, så att kan vi gärna fortsätta vara kriminell så jag får komma tillbaka till den här världen jag har vant mig vid i fängelset, kanske. Ett par centrala begrepp. Primär respektive sekundär avvikelse. Och nu är vi alltså inne på det här med den klassiska versionen av stämplingsteorin då, där man först begår ett brott och sen blir påkommen, och då uppstår den här effekten av stämpeln i pannan. Så. Med primär avvikelse så menar man den typen av avvikelse, alltså avvikande beteende, brottslighet är ett avvikande beteende, den typen av avvikande beteende som en person ägnar sig åt innan man har blivit upptäckt, det är primär avvikelse. Du kan ju förmodligen begå ganska många brott, eller många har nog begått ganska många brott innan samhället, staten har kommit på dem och lagfört dem och de har fått ett straff. Då kan man säga att all den brottslighet som begås innan, det är primära avvikelser. De sekundära avvikelserna, det är de som man då gör efter att man har åkt fast och fått ett straff. Och det är där som då den här klassiska versionen av stämplingsteorin kommer in. Att från den dagen som du har stämplat dig själv genom att samhället har stämplat dig som kriminell, då ökar risken för brottslighet, för fortsatt brottslighet. Så här, när the irony of state intervention, när staten lägger sig i, då blir det värre, menar man med den sekundära avvikelsen. Oj, nu kom min... Ja, precis. Det finns en risk här, och här är man väl inne då lite grann på det som jag var lite kreativ och tänkte här innan, att man kan stämpla en grupp på något sätt, men jag vet inte om ni har hört talas om det, men en möjlig förklaring till vissa gruppers överrepresentation i brottslighet, alltså inte en ensam förklaring kanske, men en delförklaring till vissa gruppers överrepresentation i brottsligheten, skulle kunna vara hur vi mäter brottslighet. Och det pratar jag också om i en annan del i den här kursen, nämligen i min statistikdel. Jag kommer inte ihåg vad den spellistan heter, men ja, det handlar om statistik, om att mäta brottslighet eller någonting sånt heter den. Där pratar jag om att alltså, den mätbara brottsligheten, det är ju den vi kan registrera. Det är den vi ser. Och för att ett brott ska synas så måste ju någon upptäcka det. Och vissa brott är sådana brott som till exempel, det är nästan bara polis och andra myndigheter som upptäcker dem. Vad ska man ta? Fortkörning är en sån. Det är ett brott som om ingen står med den här laserpistolen och skjuter, så då är det ingen som åker fast heller. Andra sådana här brott brukar kallas för spaningsingripande brott. De här brotten är narkotikabrott. Det är ganska få narkotikabrott som liksom anmäls av någon annan egentligen än, ja, nu hittar jag väl på lite grann. Det är klart, det finns, jag kan också polisanmäla att jag ser att någon står och röker hasch här ute, men det är nog vanligare liksom att polisen gör ett tillslag och hittar narkotika, eller polisen ser någonting, eller någon misstänker någonting och så ringer man polisen och så kommer de dit och så ser de att du är narkotikapåverkad och så hittar man narkotika på dem. Och då finns det liksom en delförklaring möjligtvis till att vissa då är överrepresenterade i till exempel narkotikabrott. Det är att de i högre utsträckning utsätts för olika former av kontroller. Om Agda 80 missbrukar narkotika så är risken att hon ska bli påkommen oerhört liten. Det är väldigt få poliser som så här misstänker där hon, Agda 80 där ute, det där är någon en knarkdealer där ute, så henne ska vi liksom kroppsvisitera och försöka hitta det. Det finns väl en större risk att kanske unga män utsätts för någon form av kontroll som leder till det. Det kanske är en större risk om du bor i ett visst bostadsområde än i ett annat och så vidare. Så det finns en risk att man från samhällets sida stämplar
en grupp som, det där är typiskt sett en grupp som sysslar med det där brottet. Och då utsätter man dem för mer kontroller. Och då upptäcker man också mer brott. Så det är inte säkert att det är begås fler brott av den gruppen. Men de upptäcks i högre utsträckning. Och det som händer då, det är att du dessutom stämplar alla de som du då upptäcker, eller som samhället upptäcker. Och vi går ifrån den här primära avvikelsen till den sekundära avvikelsen, där det finns en risk att brottsligheten eskalerar. Yes. Tankar om brottsprevention då? Ja, hårdare straff löser inte problemet. Hellre avkriminalisering, till exempel narkotikabrott och rehabilitering. Alltså att man som i vissa länder så har man ju avkriminaliserat. Till exempel då att man helt enkelt, det är lagligt med en viss form av narkotikaförsäljning eller narkotikabruk. Som vi har det i Sverige, vi är ett ganska extremt land på det sättet. Att i Sverige så är det olagligt att vara narkotikapåverkad, att ha narkotika i kroppen. Vilket gör att, ja, delvis kan det förklara att vi har så höga dödstal i överdoser, för att man inte vågar söka vård för om man misstänker att man har fått i sig själv för mycket eller att någon närstående har fått i sig för mycket. Men delvis så skulle det ju också kunna lösa det här stämplingsproblemet om man avkriminaliserar. Så man ser inte, samhället ser inte mig som kriminell i första hand, utan samhället ser mig som någon som behöver hjälp och vård. Istället för att straffa så ska jag få vård. Så kan man tänka som stämplingsteoretiker. Och hellre, om vi tar andra typer av brott och som kanske inte vill avkriminalisera, men hellre någon form av lite mer human återanpassningsmetod än att slänga in folk i fängelse, låsa och slänga bort nyckeln. För det kommer inte lösa problemet. Okej, slänger vi bort nyckeln så löser vi problemet. Den personen kommer inte begå så himla många brott. Men det gör vi inte av andra anledningar. Ni fattar vad jag menar. Stämplingsteorin har lite, det är lite sånt där kluvet. Det är inte så att som stämplingsteoretiker så måste man vara emot straff. Eller straffrättsliga påföljden. Men man kan ha en viss uppfattning om hur den straffrättsliga påföljden ska utformas. Så att den blir så. Då kommer vi till nästa begrepp här. Reintegrerande som möjligt. Man vill ha en statlig inblandning som är reintegrerande. Alltså, okej, fine, det där du gjorde, det var inte bra. Men du är välkommen tillbaks till oss. Vi välkomnar tillbaks dig. Du ska inte behöva känna att du har sumpat alla chanser till ett bra liv bara för att du har åkt fast och så. Och då menar stämplingsteoretiker att den här stämpeln som man fick i pannan, den suddas liksom ut när du välkomnas tillbaks. Istället för desintegrering, ett hårt straff, kännbart straff, och när du kommer ut så har du en plump i brottsregistret som alla arbetsgivare alltid kommer se och de kommer aldrig vilja anställa dig. Så då är du inte reintegrerad, du är inte återintegrerad, utan du är ju liksom, ja, desintegrerad. Du är skjuten längre ifrån samhället än vad du var innan. Jag har en liten bild på det här också. Den liknar ju den här bilden som jag använt i alla mina andra sociologiska teorier här, nämligen att jag har någon form av samhällsgemenskap heter den här gången. Ibland har det hetat normkultur och någon, ja, ni förstår att det finns ett innanförskap här av människor som är på ett visst sätt. Vi har lite laglydiga människor som aldrig har begått någon avvikelse. Så har vi någon här som begår kanske något enstaka litet brott sådär. När det här brottet upptäcks, ja, då ökar risken för en sekundär avvikelse. Alltså att man fortsätter begå brott på grund av att man har stämplats. För att man flyttas ut i utanförskapet. Det här är ett innanförskap som jag har pratat om. En inklusion där man är inkluderad, och det här är ett utanförskap. Och då menar man enligt stämplingsteorin, om man tolkar lite fritt här nu då, att när du stämplas som kriminell av samhället, då flyttas du av samhället ut i utanförskapet, och du förstärker det också genom själv att du flyttar ut dig själv. Du ser dig själv som kriminell. Jag är inte en del av de där laglydiga fina människorna, jag är här ute. En desintegrerande åtgärd, ett hårt kännbart straff med en tydlig plump i protokollet som du får leva med resten av livet sen kanske, det är desintegrerande. Du flyttas längre ut i utanförskapet. Reintegrerade
reintegrerande åtgärder flyttar istället tillbaks dig in i samhällsgemenskapen. Du välkomnas tillbaks in i samhällsgemenskapen. När man då är i utanförskapet, ja, men då kan vi ju titta tillbaks på alla mina andra inspelningar här om andra sociologiska teorier som också handlar om utanförskapet. Är du i ett utanförskap här så kan du enligt subkulturteorin söka tillhörighet med andra som också är ett utanförskap, och så förstärker du ditt eget utanförskap. Eller du kan söka dig till gängkriminalitet för att skapa någon form av att du är inkluderad någonstans i alla fall, eftersom du nu inte får vara inkluderad här. Så det ironiska med att staten lägger sig i det är att det bara blir värre, menar stämplingsteoretikerna. Och som sagt, man måste inte vara emot straffrättsliga påföljder bara för att man tillhör stämplingsteoretiskt eller har lite stämplingsteoretiskt lagd. Men man kanske har en viss uppfattning om hur de straffrättsliga påföljderna behöver utformas i alla fall. Jag tror att det var alldeles om stämplingsteorin. Yes.